Hej allesammans och välkomna tillbaka till en otroligt efterlängtad adventskalenderöppning. Och det här är inget mindre än Look Fantastic. Och jag köpte den här på förköp för många, många veckor. Jag tror att jag har öppnat upp 2 adventskalender eller någonting när den här släpptes på förköp. Och idag har den äntligen kommit. Jag har beställt 2 stycken. Så i den här videon, så kan du vinna din alldeles egna Look Fantastics adventskalender. Det enda du behöver göra är att följa mig, lämna en kommentar i kommentarsfältet och följa mig på Instagram. Och allt står i min beskrivning om du vill ha mer exakt. Look Fantastic är en sån här dunderkalender som alltid är svinbra. Kostar strax över 1000 kronor, superbra. Tidigare år har jag alltid fått Look Fantastics adventskalender i flera år, men jag vet inte vad de håller på med. Det kommer ingen PR från Look Fantastic längre. Inga boxar, inga kalendrar, ingenting. Och det är ju som sagt tråkigt. Jag vet inte om det är för att jag har varit negativ. Jag vet inte om det är att jag inte har gjort så mycket content om. Jag vet inte. Men oavsett så ska vi såklart öppna Look Fantastics, oh my goodness, adventskalender i år. Och den är alltså, först står en liten lapp här i. Scan your QR code to find your fantastic this festive. Så där kan man få in mer information. Och kolla, den är liksom 2 sidor. Den är jättefin i år! Och Look Fantastic gör alltid en enormt vacker adventskalender. Så jag är mycket taggad på dagens adventskalenderöppning. Den finns fortfarande, så vitt jag vet, att köpa på Look Fantastics hemsida. Jag lämnar en reklam den kan nedanför. Och den här kostar lite mer än vad den brukar göra. Och det är ju givetvis för att Look Fantastic är ett brittiskt företag och svenska kronan står ju enormt dåligt mot det engelska pundet. Och det betyder att den givetvis är dyrare än någonsin i säck. Svenska kronan. Men nu öppnar vi den här, hörni. Glöm inte bort att tävla om du vill vinna en själv. Jag hoppas att den här är bra, jag har mycket höga förväntningar. Let's go! 1. Luckan nummer 1. Oj. Vi börjar med något så litet. Jag kan knappt läsa vad det står. Det här är Elemis Pro Collagen Marine Moisture Essence. Och det här är alltså en essens ifrån Elemis i deras Pro Collagen-serie. Trevlig, återfuktande, plumpande. Men inte mer än så. Och lucka nummer 2 här. Jag gillar hur man öppnar den här i år. Okej, här har vi något större. Ifrån Espa, eller ESPA, jag vet aldrig hur man säger det. Som också ägs utav, vill jag säga, The Hut Group, som äger Glossy Box, Look Fantastic, numera Cult Beauty. De äger också Illa Maska, nej men you name it, alltså massor. Och det här är då Positivity Bath och Shower Gel. Och den luktar ju väldigt, väldigt så här kryddigt och örtigt, som nästan alla Espas produkter gör. Och jag är ja. Nej, det är en cleansing balm. Jag ska bara stänga av mitt, som vanligt så har jag inte startat min stör upp på telefonen. Så det blir snart tokiga, det är fortfarande full arbetsdag. Så folk skriver och mejlar och smsar och allt vad de gör hela dagarna. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3, och du är så liten. Ni är så små. Det här är tyvärr det jag har hört om Look Fantastics adventskalender i år. Att de är så små. Det här är Dr. Papa, deras Plumping Lip Oil. Jag visste inte, Dr. Papa är ju kända för sin ointment, ni vet, tänk lite vaselinliknande produkt. De finns också i färg, de har massa andra produkter. Men jag visste inte att de hade läppoljor. Okej, den här måste jag testa, jag absolut älskar ju läppoljor. Det är det bästa jag vet. Okej, lucka nummer 3 var det. I 4 på andra sidan nu då, då snurrar vi runt den. That's by a thousand cuts. Nu ska vi se, 4 har vi här nere. Åh, vi har en liten orgasm. Otippat, kan vi någonsin få den här ifrån NARS i en annan färg än Orgasm? Det här är alltså NARS Blush, deras superkända färg Orgasm. Hur många gånger kan man säga Orgasm i en och samma video? Men det här är deras otroligt kända och populära smak, vill jag säga. Men ät inte era blush, är min största tips. Men du har kända lilla bebisfärg. Skulle bort plasten. Kolla lite och söt den är. Jättebra storlek på blush, eller talat. Du går igenom ett blush. Så jävla långsamt alltså. Som sagt, jag älskar Orgasm. Det är en jättefin färg, men jag tror att vi allihopa någon gång har ägt en sån här typ. För att vi får den i allt. Varenda subscription box, varenda gång NARS andas på så ramlar det ut en Orgasm. Och tänk om de var så enkla att få. Paradish. Okej. Förlåt, nu är jag uttråkad, hörni. Lucka nummer 5. Där har vi någonting mer. Det är från
Disciple, tror jag man uttalar det. Det är Shadowwork AHA och BHA Face Serum. Jag vill säga att det står Disciple och inte Disciple. Ultra Resurfacing Serum packad med Natural Plant Acid to Remove Dead Skin. Det är ett exfolierande serum och jag skulle passa mig lite om jag var er, eftersom det är både AHA och BHA. Någonting säger mig att det är ganska bra krut den här. Så dundra inte på den här i ansiktet 650 gånger i veckan, för då har ni ingen hudbarriär kvar. Är det 7? Nej, 1, 2, nej. 6 inne. Bum bum! De är så små i år! Det här är en bam bam cream ifrån Zolde Hanera. Hanera, blup blup. Och vad fjantig jag är idag. Det här är ju, oj vilken svår lock att ta bort. Det här är ju, det vet ni vid det här laget, ett av mina mest älskade produkt, eller märken i hela livet. Jag älskar deras kropps, åh jag har skurit mig idag. Åh gud, det är mycket nu. Det är väldigt ADHD till det här hemmet idag. Fokusen är ungefär någonstans åt helvete, längst upp på toppen här och sen lite till. Hur som helst, jävlar vad de här locken är svåra att få på minisarna alltså. Jag älskar ju Sol de Janeiros kroppsprodukter, dofter, you name it. Och Bam Bam Creamen är ju the original och den är så jävla bra. Alltså om ni gillar så här sött, vaniljigt, karamellig doft, chupeluring, så är den här allt. Nu, någonting stort och bra vill vi ha den här. Åh oh, nej. Vad är det? Look fantastic brandat. Är den vibrato tror ni? Det är inte det tror jag. Tänk då vad kul. Åh, oh, här var mitt smink och en vibrator. Ha rolig jul. Tack, tack. Det är någonting här i alla fall. Det borstar eller? Ja, det hade ju kunnat. Det hade ju kunnat vara min första gissning, men det var det inte. Det här är 4 stycken penslar i miniformat med Look Fantastic branda på och de är väldigt snygga. De matchar liksom kalendern. Det är en liten ganska fluffig snedskuren. Och sen en eyebrow brush också snedskuren. Sen är den större, nej den är lite halvplatt och fluffig, ni vet. Tänk Sigma E25 som jag älskar. Och en lite större fluffig. Oj, de känns faktiskt väldigt mjuka och härliga. Jag börjar ju snart, jag tänkte att jag skulle göra det kanske den här veckan eller nästa vecka. Spela in, ni vet, testa smink från adventskalendrarna videor. Och vill ni att jag tar med dem här i den, så säg till. Så gör jag jättegärna det. Jag ska lägga tillbaka dem på plats så länge. Annars kommer jag 100% att glömma vad som tillhörde vad. För att ni hörde ju ungefär vad min koncentrationsförmåga är på. Det är ganska obefintligt om där slänger vi bort plast. Åh, oh, vilken gulligt litet kit ändå med penslar. Måste jag säga. Ifrån Look Fantastic. Vi stänger den. Okej. Okay. 8 då. Den är inte här. Jag gillar det här, det är som en liten, det är som en liten gullig. Här är Otis. Åh, du är så liten. I 8 så har vi från Ico, som jag för övrigt också är ganska säker på att de äger. Det här är Ico Black Magic Liquid Eyeliner. Och det här är nog inte en fullstorlek, nej. Det är 0,3 ml. Och jag är ganska, jag är 50% säker. Nej, jag är 80% säker på att Ico ägs av Look Fantastic. Det är en flytande eyeliner, jag har testat den här förut, den är bra faktiskt. Men den är väldigt liten. Det är 10, men vi var inte på 10 än va? Bini. Nej, för 9 är här. Och i 9 så har vi 2 saker! Jag älskar när man får flera saker i en, det gör mig jätteglad. Okej, okay. What is it? Vi har ifrån Medicaid 2! Oh, lipid, vitamin C! Det här är mitt, nu vet jag pratar ofta i mina adventskalendervideor om att jag inte gillar vitamin C. Take Medicaid's name out of your mouth. Det här är, enligt mig, världens bästa vitamin C-produkt. Det finns en del vitamin C-produkter som jag har fått, vitamin C, produkter som jag tycker om. De är inte jättemånga, de är 5, 6, 7 stycken. Men det här är enligt mig världens bästa C-vitamin. Den här är också jättedyr. Det är C-tetra ifrån Medicaid. Vi har fått 8 ml och den här är absolut fantastisk. Ifrån Medicaid har vi också fått deras Surface Radiance Cleanser. Och det är alltså en exfolierande med AHA och BHA rengörande cleanser i ansiktet. Älskar Medicaid, de är dyra, de är lyxiga, de är svinbra och det här är som sagt världens bästa vitamin C. Mm. Wow. Miau. 10. Åh, det är en fönsterlek här. Åh, oh, det är min favoritprodukt ifrån Origins. Och Origins är ju ett L'Oreal-märke. En L'Oreal.
Estée Lauder. L'Oreal. Estée Lauder, L'Oreal, Lauder. Det är inte. Varför? Ni bryr er inte, men nu bryr jag mig. Jo, men visst är det L'Oreal som äger Origins ändå. Hur som helst så är det här min favoritprodukt, punkt, ifrån Origins. Och det här är då deras Mega Mushroom Relief och Resilience. Det är alltså en essens, man, eller lotion. Tänk att det är en kombination mellan essens och ansiktsvatten. Man klappar på det i ansiktet efter man har rengjort ansiktet. Och det är lugnande, återfuktande, lystergivande, svinbra, älskar. Så kul med fullstorlek. Love that for us. 11, oj oj oj. Vi har två små saker. Och vi har sådana bebisar. De här har vi fått i en större storlek. Men det är i alla fall shampoo och balsam i en och samma lucka. Men de här har fått i en större storlek i någon annan kalender i år. Och jag har sparat dem. Det här är från märket Color Wow som gör min ultimata favorit hårprodukt. Ni vet, Dream Coat. Och det här är deras Color Security shampoo och balsam. Och de har jag tänkt att testa. Men då de andra storlekarna då. Men jag kanske sparar dem där också ifall att jag tyckte verkligen om dem. Det blir mycket snurrande. De håller i alla fall uppe. Ser ni, det är magnetiskt. Det behöver inte vara orolig när jag snurrar runt den här. Det tycker jag är en necessary luxury. Var det 14? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är det nog. Nej, 12. Jag bara, är det 14? Det är för fan 12 och 13. Ni är fan fulla idag. Åh, baby. Ifrån Nude Stick så har vi fått deras Gel Color Lip och Cheek Balm i färgen Porsche. Och de här är svinbra och för en Porsche är en sån här färg som vi typ alltid får. Den här är jättetrevlig, går jättefint av på läpparna och också jättefint av på kinderna. Går också utmärkt att ha som en lättare ögonskugga om man vill. Absolutely julish. 13 hade vi här uppe, ja. What is it in it? Ifrån Isoclean som är ett borstmärke eller borstrengöringsmärke. Så har vi fått deras Isoclean Professional Brush Cleanser. Och det här är alltså en sån här snabbrengöring. Ni vet, man tar borsten som är skitig. Man sprutar på borste, sveper borsten mot en handduk, ett pappers, servett, whatever. Tills det inte längre kommer av någon smuts. Den här är jättebra. Älskar den typen av snabbrengöring. Men kom snälla ihåg att... det är bara en snabbrengöring, inte en djuprengöring. Så använd tvål och vatten i alla fall ibland. Snälla. 14. Åh! Oh! Wow! Okej, det här är mitt absoluta... vi har fått en liten... Det är klart vi måste ha fått en instruktionsbok till en sån här produkt. Det här är min absoluta favorit Frans serum. Jag vet att jag har haft några olika favoriter de åren, men sista två åren ungefär, ge och ta lite, så använder jag bara den här. Det här är från märket Grande. Och det här är då deras Grande Lash Enhancing Serum. Jag har redan fått den här i någon annan kalender i år, så jag har redan stockat upp den. Står redan öppnad i mitt badrumsskåp. Men nu får jag en till och de här är väldigt dyra. Men det är de finaste resultaten jag har fått. Och jag blir inte röd eller irriterad överhuvudtaget runt ögonen. Inte ens efter en lång användning. Och jag älskar detta. Och det är som sagt väldigt väldigt dyrt, så jag är glad att vi har fått en full storlek. Okej, okay, good for us! 15 i på andra sidan då, för det där var alla 14, eller? Det är mycket snurrande på den här, så ni. Jajamän. 15, det är tungt ditt ljus, tror jag. Det är ett ljus! Som luktar svingott! Det här är Look Fantastic gånger Eerie Winter Thyme. Den har cinnamon, orange och cloves. Och för er som inte vet det, så är jag väldigt dödsallergisk faktiskt. I lördag som var så fick jag en allergisk reaktion, alltså epipenreaktion. Alltså det hade kunnat gå riktigt illa, tror jag. Jag vet inte helt säkert på om det är kanel, men jag är väldigt allergisk. Och jag tror att det kanske har varit för att jag utsatt över det över lång tid nu vid jultid. Eller jag vet inte, jul, men det var kanelbullens dag och så vidare. Och att det var liksom inte var att jag åt kanelen, för det hade jag nog märkt, utan med att jag har blivit liksom, det var något som fick det att liksom ramla över kanten. Så hade jag inte liksom, du vet, tagit alla mediciner och gud vet vad, och tabletter och vad det är, så hade jag antagligen fått en väldigt, väldigt mycket mer kraftfull reaktion. Men därför såg jag inte öppna den här helt, men jag kan säga att den doftar absolut ljuvligt. Och det är inte säkert att jag är inte alltid känslig mot kanel i den här formen. Kanske smygtestar jag den lite och sen slänger ut den fort ifall att det inte går, men det luktar i alla fall jättegott. Och det här är då en, jag vill öppna den för att se hur den ser ut. Jag får ta den smällen jättebra när det är några dagar sedan jag fick en allergisk reaktion. Gud vad fin! Okej, så kul med fullstorlek ljus. Jag ställer den långt bort så jag inte är för nära.
så är det. Men som sagt, jag dog inte. Och jag har inga planer på att dö heller. Kul med ett fuskalek. Ljus. Åh, jag måste dricka lite vatten. Jag blev alldeles nervös nu bara för att jag luktade på kanelen. I lucka nummer 16 så har vi fått 3 stycken under eye patches ifrån märket Beauty Pro. Och det är en retinol, vitamin C och aloe vera patch. Och det är alltså 3 stycken under eye patches. Jag älskar när det är flera. Så att det blir lite tråkigt bara med en, tycker jag. Lite snjolt. Var det 16? Så i alla fall har vi 17 här bredvid. I 17 så har vi en fullstorlek MAC-produkt. Det här är mascara ifrån MAC Cosmetics och det är deras MAC Stack. Och den här finns i 2 varianter, om inte jag missminner mig, men det här är i alla fall Infinity Build Volume och Length Mascara. Och ni har säkert sett det någon gång, vi har också fått det i någon annan kalender, kanske i MACs egna kalender faktiskt, men det här är deras MAC Stack. Och it is very nice. Jag gillar den och jättekul med den fullstorlek. Nu har vi fått flera stycken fullstorlekar som jag tycker gör att den här kalendern verkligen potentiellt kan bli en dunderfavis. 18. Vi har en beauty blender eller en sminksvamp ifrån Real Techniques. Så sätter man inte in den, då blir det jättemycket åt fel håll. Då gick det inte. Ifrån Real Techniques, och det här är ju typ den the OG blender ändå efter beauty blender. Det är alltså klassiska orangea. Väldigt bra. Det enda som jag tycker är jobbigt med de här, till skillnad mot en beauty blender eller så, men då kostar de också halva priset, det är att de är mycket svårare att få squeaky clean än en beauty blender, tycker jag. Vilket jag tycker är synd, annars tycker jag väldigt mycket om Real Techniques. Jag föredrar faktiskt formen framför en klassisk svamp. 21, 23, 24, 25. Inte var vi på 21, va? Nej, vi var på 19 var vi på. Herregud. En till fullstorlek. Vi har Ultra Repair Cream ifrån First Aid Beauty. Och det här är också en sån här produkt som tidigare har ramlat in i varenda jävla eventskalender i 50 år typ. Men det här är alltså en havrebaserad kräm från First Aid Beauty som passar jättebra för att lugna och stärka huden och också passar en lite mer känslig hud. Väldigt trevlig, skulle passa de flesta. 20. I 20 så har vi en bebis ifrån Avant. Ifrån Avant så har vi fått deras Hyaluronic Acid Molecule Boost Eye Cream. Så det är alltså en fullstorlek ögonkräm ifrån det dyra märket Avant. Ändå trevligt, 10 mil. Det är inte riktigt en fullstorlek dock. Nu visste det 21, var inte den på den här sidan. Jo, 21. Ifrån Seate så har vi fått deras Glass Glow Skin Primer. Och det här kan ju inte vara en fullstorlek. Det här är ju säkert en resestorlek. Men vi har fått många fullstorlekar här nu en dag. Så vi ska se. Ja, det kanske är en fullstorlek. Jag vet inte riktigt i vilken storlek de säljer den här. Men det står att man får en väldigt fin lyster. En glass-like finish. Och I'm all about that. Så den får vi definitivt testa i en sminkvideo. Som sagt, jag tänker att jag ska börja spela in de här. Testa smink från kalendrarna. Videorna snart. 22, din stol, that's what she said. Ifrån Coco and Eve så har vi fått Coco and Eves Super Nourishing Coconut och Fig Hair Mask. Vi har fått en, flera produkter från Coco och Eve i kalendersäsongen i år. Bland annat har jag sparat en kroppskräm ifrån dem med mango som jag redan har petat i. Och den är ljuvlig. Supertrevligt med en liten hårmask. 25 är på den här sidan, resten är på den här nu då. Spännande. 23, nej, var inte det 25an på andra sidan? Ja, 25an verkar vara rakt igenom. Alltså, hela vägen igenom, okej. 23, där har vi en kroppsskrubb ifrån Rituals. Och så, det är alltså Ritual of Ying. Relaxing body scrub med salt och magnesium ifrån Rituals. Det luktar supergott. Vi har fått ganska många sådana skrubbar ifrån Rituals i år. 24, så våran julafton. På våran julafton så har vi fått ifrån lyxmärket Yves Loom deras Rescue Mask. Och det här är en sån här trevlig, du vet, barriärstärkande chupa chupa mask som passar vid alla tillfällen och typ alla hudtyper. En sån riktig askunge mask som många tycker om, och jag inkluderad. Och nu då, jag vill bara dubbelkolla så att jag har öppnat alla, det har jag. Så gissar jag att nummer 25 är rakt igenom. Ja, det är den. Jag gillar den finessen.
Det är en ögonskuggspalett från Iconic London. Oh my goodness. Day to slay. Jag gillar verkligen Iconic London. Jag tycker de har jättemycket roliga produkter. Så här ser den ut på själva sliven. Och så nu då, kom igen då. Fin, fin, fin. Åh, oh, gud, det där snöret på den här. Den här kicklade mig på benet. Jag håller på att dö. Oj, oj, oj. Oh my goodness. Oh my goodness! It's so pretty. Alltså, kolla vad fin. Vi har lite ljusare. Vi har lite mörkare. Inget jättemörkt. Jättefina skimmer. Allt från rosa till varmt till brunt till guld. Väldigt Iconic London av dem. Och den har vi fått i full storlek. En stor! Och med det sagt så har vi öppnat Look Fantastics adventskalender för 2023. Vad tycker vi? Jag vill höra era tankar. Min spontana tanke är definitivt att jag är glad att jag köpte två, så att den utav er har chansen att få öppna en. Min andra spontana tanke är att jag tycker att det är en rolig mix. Som sagt, den här kalendern är ganska mycket dyrare än vad den har varit tidigare. Är det min absoluta favoritkalender i den här prisklassen? Nej, det är den inte tycker jag. Jag tycker att det finns många bra kalendrar som jag personligen kanske hade gillat, och utan att verkligen så här tittat på varandra eller så, så hade jag kanske själv föredragit Meds eller Miforian ifrån Lyko. Med det sagt så finns det några produkter här i som jag blir jätteglad över. Och nej, men jag tycker att det här är en rolig och stabil och bra adventskalender. Jag vill jättegärna höra alla era tankar nere i mitt kommentarsfält. Så säg gärna där vad ni tycker. Och som sagt, jag kommer tävla ut en utav de här till en utav er. Så kika i min beskrivning om ni vill få chansen att vinna Look Fantastics adventskalender. Tack för att ni tittade idag. Så syns vi igen i min nästa adventskalendervideo. Hej då!